Hej alla ungdomar och välkomna till den här flippen som ska handla om globalisering och framförallt handel i världen. Vi ska jobba med globalisering nu framöver i det här arbetsområdet. Och globalisering är, ja, kort förklarat, att världen och länder och folk kommer mer och mer samman och får ett ökat beroende mellan varandra. Vi har mer kontakt med varandra än förut. Och rörligheten av människor, varor och tjänster ökar hela tiden. Som ni ser i bilden så finns det olika delar av globalisering som vi också kommer att prata om under kursens gång. Men idag så ska vi fokusera på det ekonomiska benet. Här är en bild som visar världshandelns utveckling. Man kan se att från 1960-talet fram till idag så har världshandeln har ökat. Världens export som andel av världens BNP är idag ungefär 30% och förut var den ungefär 10%. Så att poängen här är bara att få en bild av att världshandeln ökar och får större och större betydelse. Så då är ju frågan hur funkar den? Så varför handlar vi då med varandra? Ja, det har vi ju gjort i flera hundratals år. Det vet ni ju om genom andra kurser vi har läst. Och det är ju för att vi har ju olika förutsättningar. Vi har ju olika råvaror som vi tillverkar olika saker med. Vi har olika klimat för att kunna odla olika saker. Vi har olika utbildningar, vi har olika teknologier och så vidare. Och så handlar vi ju med varandra för vi vill ju ha en bredare tillgång till olika varor och tjänster. Sen behöver också våra företag, kanske i Sverige säger vi, få flera marknader att sälja sina varor och produkter på. Och tanken är ju att handel ska leda till ett ökat välstånd i de länder som håller på med handel, vilket ju alla länder gör. En debatt som man har när man pratar om handel, det är det här med frihandel eller handelshinder. Alltså, hur ska handel gå till? Och frihandel, det är när man tycker att handeln ska ske utan några som helst hinder mellan länder. Det ska inte finnas något som gör det trögt eller som stoppar upp det, utan alla ska få handla med alla helt fritt. Och sen så finns det då de som, eller det finns handelshinder som stoppar upp handeln. Ett sånt exempel är tullar eller en tullavgift. Att man betalar en avgift på att få importera en vara till ett land, till exempel om man köper en bil in till Sverige så får man betala en summa pengar i tull. Det kan också finnas en kvot att man bara får importera ett visst antal bilar, säger vi, till Sverige per år. Och det här har man ju för att man vill skydda landets egna företag. Till exempel då säger vi de svenska bilföretagen att folk hellre ska välja svenska varor för de blir lite billigare. Och då kommer de företagen gå bra, vilket är bra för Sverige. När man har olika handelshinder så kallar man det för protektionism. Att man vill skydda företagen. Många tycker att målet med handel ska vara frihandel. Och därför så har man startat olika slags handelssamarbeten mellan länder och områden. EU är ju vi med i, det är ju 28 länder där man i Europa får handla fritt med varor, tjänster, människor. Man har en gemensam marknad till och med och också ju gått ännu längre med gemensam valuta och så vidare. Alltså finns det ju inga tullar mellan de här länderna i EU. Däremot så har man gemensamma tullar mot omvärlden, de länderna som inte är med i EU. NAFTA är ett nordamerikanskt samarbete, det är inte lika utvecklat som EU, men det är USA, Kanada och Mexiko. APEC är en sån organisation som finns i Asien. Det finns flera andra också. Sen finns det en stor internationell organisation där alla världens länder kan vara med. Det är WTO, World Trade Organization, eller Världshandelsorganisationen. De försöker ordna handelsavtal mellan länder. Och sådana här förhandlingar kan ta flera år när de håller på att försöka komma överens om hur ska vi få till enklare handelsregler? Kan vi ta bort handelshinder? Finns det några tullar vi kan förhandla kring och sådär? Och det här
kring hur handel går till. Om det är handelshinder eller om det ska vara frihandel. Det är en viktig del i den här diskussionen kring om handeln i världen är rättvis eller inte. Till exempel kan ju rika länder i EU ibland vilja exportera tullfritt till länder i Afrika och ställa krav på det. Men sen måste de länderna i sin tur då betala tull när de ska skicka saker till EU och Europa. Så det blir en slags obalans tycker en del människor i den här debatten. Och det är någonting som vi kommer att återkomma till. Hur ser det ut då för Sverige? Sverige är ett litet land ekonomiskt. Vi är få invånare och vår marknad är liten för våra företag. Så därför är vi väldigt, väldigt beroende av handel. Att vi kan importera varor som vi inte kan producera själva. Men också att vi kan exportera varor till andra marknader som våra företag kan sälja på. De skulle inte kunna finnas annars om de inte hade fler marknader att sälja sina varor på. Ungefär 50% av alla varor i Sverige importeras och ungefär 55% av alla varor exporteras. Det är en väldigt hög andel. Man kan jämföra med USA som motsvarande siffra är kanske 15%. Exempel på vad Sverige exporterar, det känner ni till. Trävaror, pappersmassa, maskiner, elektronik, stål, läkemedel, teleutrustning till exempel. Målet med den här handeln är att man vill ha en positiv handelsbalans. Handelsbalansen är att man tar värdet av det som exporteras och så drar man bort värdet av det som importeras. Och så får man då förhoppningsvis en positiv handelsbalans, en positiv siffra. Man ska liksom tjäna på den här handeln är ju tanken. Våra viktigaste handelspartners är, trots att handeln då är fri i stora delar av världen, så är det våra grannländer. Vi handlar mest i Sverige med Tyskland, Norge, Danmark och Finland. Det är ett handelsmönster som vi, som stora delen av världens länder följer, att man framförallt handlar med sina grannländer. I och med att vi är ett litet land och är beroende av handel så blir vi ju känsliga för förändringar i omvärlden och om det blir stora förändringar i konjunkturen så påverkas vi ju mycket av det i den svenska ekonomin. Så vem man handlar med beror ju på vad man tillverkar i de olika länderna och hur då länders näringsliv ser ut. Alltså näringsliv är vad man tillverkar och vilka olika sektorer det finns. Och det finns ju några grova indelningar där. Det här har ju förändrats över tiden och jag tänkte vi skulle titta på hur det ser ut först nu i de rika länderna. Det är ju inte riktigt bra att använda bara rika och fattiga länder, men det är ändå för att göra det förenklare så har jag gjort den indelningen. På 1800-talet så började ju industrialiseringen i västvärlden, alltså Europa, USA till exempel. Och fram på 1960-talet så började då de enklare industrijobben faktiskt att redan flytta ifrån västvärlden och flytta till de fattigare länderna som till exempel Sydkorea, Taiwan, Filippinerna och Brasilien. De hade låga löner och de hade en tillräckligt bra teknologi för att kunna ta hand om den här industrin. Och idag då så jobbar de flesta framförallt med service och tjänster i de rika länderna. IT, turism och sjukvård. Näringslivets utveckling i de fattigare länderna har ju sett annorlunda ut. På 1800-talet så sysslade de flesta människorna med jordbruk. På 1960-talet var det fortfarande jordbruk med några enkla industrier då för några länder. Och idag så ser det likadant ut. Det är jordbruk som de flesta jobbar med och man har en del enkla industrier. När man då jämför det här och ser att det inte har varit samma utveckling i de fattigare länderna så förklarar ju det varför de också har fått en sämre ekonomi än vad vi i de rika länderna har. Jag tänkte att den här bilden kan liksom summera vad folk jobbar med. Man kan se här så är det här andelen av sysselsatta, alltså vad folk jobbar inom för sektor. I de rika länderna så ser ni att ungefär den stora majoriteten jobbar inom tjänster. Några jobbar inom industrin, väldigt få jobbar inom jordbruket. Så det blir en upp- och nervänd triangel. I de fattiga länderna då så är den stora majoriteten jobbar med jordbruk.
Några jobbar inom industrin och väldigt få jobbar med tjänster. Och i och med att de ser i varandras motsatser, de här näringslivet, så förklarar det ju, som jag sa, varför det är rika eller fattiga länder till viss del. Det är ju också en skev balans i handeln med världen och det påverkar ju länders utveckling. Vi kommer att återkomma hit. Till sist då så ska vi titta lite snabbt på det här med handelsmönster som ju hänger ihop med den förra bilden. Här kan man se här att mellan rika och fattiga länder så skickar fattiga länder råvaror till de rika länderna. Medan de rika länderna sen säljer sina industrivaror till de fattiga länderna. Och industrivarorna är ju dyrare än råvarorna, så de fattiga länderna får ju betala mer pengar än vad de tjänar på sin export. Medan rika länderna så är det framförallt industrivaror som åker, både i import och export mellan dem. Och här längst ner så ser vi mellan två fattiga länder så står det ingen handel. Det är helt enkelt att det de har att erbjuda varandra, det är olika råvaror. Men det är de inte intresserade av att köpa, för de har ingen teknologi, tillräckligt bra teknologi för att kunna tillverka industrivaror till exempel utav dem. Så det är väldigt lite handel mellan fattiga länder i världen. Det här kommer vi att återkomma till lite längre fram. Det var allt för nu. Tack!